Och nu ska vi ägna en timme åt Nöjeskompaniet med sketcher, sång och musik. Och bland kvällens gäster märks Louise Hofsten och Tommy Körberg. Ja, nej men det går bra. Ja, hej så länge du. Vem var det? Det var min man. Vad ville han då? Han ville tala om att han blir sen ikväll för att han sitter och spelar kort med dig. Hejsan, hejsan och välkommen till Nöjeskompaniet även denna jättevackra vinterafton. I kväll tänkte jag att vi skulle börja det här lilla programmet. Förlåt mig. Kan du låna mig en penna? En penna? Jag tänkte skriva någon liten rolig sketch. Penna? Jag har ingen penna på mig faktiskt. Men hemma har jag massvis med pennor. Jag har pennor i varenda rum. Det ligger i askar och burkar och överallt. Alltså jag har blyerts, jag har bläckpennor, jag har pennor med reklam, utan reklam. Jag har massvis. Och inte en enda har man köpt. Man bara har dem. Ja. Men det är väl konstigt. Hur kan du ha så mycket pennor hemma utan att ha köpt dem då? Jag vet inte, det är fullständigt obegripligt. Ja. Själv skulle jag faktiskt vilja ha lite mat i kylskåpet istället för pennor som man inte har köpt. Ja. Det skulle betyda en hel del för min hushållskassa just nu. Ja, då har du fått sparken eller något? Ja, visst har du inte hört? Nej. Jo, visst, rätt av bara. Pang, boom, finito. Nej, så illa kan det väl inte vara? Jo, chefen ringde från New York en morgon. Jaha. Ja, morgon alltså. Det var alltså kväll i New York, men det var morgon här. När man bestämt klockan 4 på morgonen. Fast då, du vet, man var oerhört trött i mössan efter julfesten. Fast det kan man ju inte säga till chefen. Nej, det kan man inte säga till honom. Då försöker man bara låta så pigg som möjligt. Ja, visst, så säger han så. Hör du, kan du skriva upp ett viktigt meddelande? Hör man långt över Atlanten. Ja, ja. Ja, ett ögonblick, jag ska bara hämta en penna. Ja, och då vet man att det är stororden det gäller, va? Att chefen har åkt dit flera veckor i förväg för att fixa den. Och att firmans hela existens bygger på det här meddelandet. Ja, och så hittar man då en penna. Det är bara det att... Ja, då är det ingen udd på den. Nej. Och så försöker man allt vad man kan så här, få fram lite blyerts på något sätt där, men blir ju inte ett märke, blir ju ingenting. Är det uppfattat, hör man chefen säga. Då vill man inte säga till chefen att man står med en penna som inte har någon udd, va? Nej, det kan man ju inte säga till chefen. Nej. Du kan inte vara vänlig och ta det en gång till, säger man, och så försöker man få tag i en annan penna. Ja visst, om man har 3000 pennor hemma, men det enda man hittar är en gaffel. Va? Och så kommer man tillbaks med en gaffel då, ja. så börjar man rista in då alla siffrorna i örngottet så här, va? Det blir ju i alla fall märken. Ja. Alltså, har ni någon gång försökt läsa siffror från ett örngott? Ni som har gjort det, ni vet att det slutar med sparken. Ja, förresten, har du märkt örngott? Va? Ja, nej. Du märker ju aldrig någonting. Inbrott. Polisen, fort. Lugn. Jag är ingen inbrottstjuv. Vem är du då? Jag är döden. Jag har kommit för att hämta dig. Kom nu. Får jag en ambulans istället? Men lugn. Lugn. Plånboken ligger där och tvn står i vardagsrummet. Jag har en kopia av Mona Lisa på vinden som min 8-åriga systerdotter har ritat. Den kanske är värd några kronor i alla fall. Jag är döden och jag har kommit för att hämta dig. Skynda dig på nu. Aha, det är dolda kameran! Ingmar Bergman regisserar, va? Ska jag hämta schackspelet? Jag har... Jag spelar inte schack. För övrigt har jag många hämtningar ikväll. Det är helg, vet du. Det måste vara ett skämt av något slag, va? Va? Hur kom du in förresten? Döden kommer in överallt. Det måste vara något fel. Jag är ju ung.
Ganska ung i alla fall. Cigaretter, fetmat, kaffe, sossarna. Det finns många skäl att hjärtinfarkten går ner i åldrarna. Skynda dig nu. Brandtrappan! Du kom upp på brandtrappan. Det finns ju ingen brandtrappa. Jag ska klaga hos hyresvärden. Jag kunde ha slagit ihjäl mig ju. Skynda dig nu. Nej, det går ju inte! Nej, det går ju inte, för det går ju det den 2 juni idag. Men sen då? Nej, men jag har ju köpt SL-kort som gäller ända till augusti. Jag har ju kastat bort en massa pengar och order. Jag är ledsen, herr Lundberg. Jag har mina order. Är det orättvist? Jag har ju inte sett den nya Bond-filmen och så har jag precis fått parkeringsplats. Vet du hur länge jag har stått i kö för på parkeringsplats? Och så i höst så ska jag... Lundberg? Jag heter ju Bond. James Bond. Nej, vad säger jag? Jag heter Andersson. Sigvard Andersson. Va? Ja, visst. Har du lägg? Ja. Är det verkligen du? Ja. Jag hade mustasch då. Det. Min tjej tyckte jag såg ut som Selleck. Du vet, Tom Selleck. Mm. Magnum. Alltså, tv-däckan. Ja, jag har ingen tv. Alltså, ja, nej, det är lika bra. Alla program är dödstråkiga. Vet du var Lundberg bor? Två trappor ner. Men ta trappan istället så slipper du bryta nacken. Tack. Ursäkta mig. Jag fick väl en öl för mycket igår. Var det en gravöl då eller? Vi ses. Hallå Lundberg, jag känner dig Sigvard. Du är den där hundralappen du... Jaha, jag sa att du skickat den med post. Jag var bra. Nej då, det var inget annat. Nej, ha det så bra. Nästa. Då. Ja. Jo, doktorn förstår att... Förnamn. Förnamn? Mm. Ja, Lars Leonard Ludvig. Jo, doktorn förstår att jag har sån verk i vänster arm så här. Är det ett eller två L? Ja, det är ett L i Lars och ett i Lena och ett i Ludvig. Ja. Ja, och sen så när jag lutar mig framstupa så här va, då blir det som en sorts... Det är L det jag har. Efternamn? Smärting. Och då blir det som en sorts ilning så här i bägge armarna. Är det ett eller två T? Ja, det är ett T. Och då blir jag liksom yr så här på något sätt, förstår doktorn? Och sen då brukar jag... Personnummer? Då ramlar jag baklänges så här. Personnummer? 45, 12, 13. Och sen när jag försöker resa mig så känns det som om jag... 45, 12, 13. Ja. Då är ni ju född på Lucia. Ja, då känns det som om jag har suttit i drag, förstår doktorn. Postnummer? Det är 5222. Och jag tänkte att om det inte är för mycket begärt, om doktorn kunde försöka... Ja, för att jag... det blir 485 kronor då. 485 kronor? Mm, det kan ni komma tillbaka om 2 veckor om inte det skulle hjälpa. Jaha, tack. Tror doktorn att det kan vara gallsten eller njursten eller något sånt? Nej då, det är nog bara hoffsten. Att någonting kan ta
Renoverar ni möbler här? Ja. Det här är en äkta mahognystol. Jag skulle vilja ha den återställd till ursprungligt skick. Går det bra? Till ursprungligt skick? Ja. Mm. Det ska väl gå bra. Jo då. Kom tillbaka imorgon. Imorgon. Tack. God morgon. God morgon, god morgon. Jag var här igår och jag lämnade in en av mina äkta mahognystolar. Den skulle återställas till ursprungsskick. Den ja. Mahognystol i ursprungsskick. Nej, men är det du som kommer? Inte ska väl du komma och hälsa på mig? Stig in i stugan. Men inte ska väl jag stiga in i stugan? Jag har köpt tulpaner till dig. Inte ska väl du köpa tulpaner till mig heller? Häng av dig rocken. Nej, inte ska väl jag hänga av mig rocken. Sätt dig ner. Nej, inte ska väl jag sätta mig ner inte. Får jag bjuda på en öl och en korvbit? Nej, inte ska du bjuda på någonting. Du har väl ditt för dig, du. Inte har väl jag mitt för mig heller. Jag undrar vad jag la ölöppnaren. Du kan få låna min. Inte ska väl jag låna din ölöppnare heller. Ja, skål då. Inte ska väl du säga skål till mig. Du har väl ditt för dig, du. Inte. Hur står det till förresten? Inte har väl jag mitt för mig heller. Ta en korvbit till. Inte ska väl jag ta en korvbit till, ja. Jag har ju fått pilsner, ja. Jag skulle hälsa från Bertil och Greta. Inte ska väl de hälsa till mig heller. De har väl sitt för sig, de, Bertil och Greta. Nej, inte har väl de sitt för sig, de, Bertil och Greta. Ja, jag ska väl tacka för mig då. Inte ska väl du tacka för dig heller? Ja, jag ska väl gå nu, ja. Inte ska väl du gå nu heller? Det är kul att se att du ser så frisk ut. Inte ska väl du tycka att jag ser så frisk ut? Ja, då får jag väl säga adjö då. Ja, inte ska väl du stanna här? Du har väl ditt för dig, du? Ja, inte ska väl jag stanna här, för du har väl ditt för dig, du? Inte har jag ska väl... sätta på mig rocken, ja. Inte ska väl du sätta på dig rocken? Jag ska hjälpa dig. Nej, inte ska du hjälpa mig med rocken. Jag ska hjälpa dig, ja. Ja, ja. Adjö då. Ja, inte ska väl du stanna här? Du har väl ditt för dig, då? Ja, inte har väl jag mitt för mig. Jag ska väl gå nu. Inte ska du väl gå hem? Du ska väl ta bussen, du? Inte ska väl jag ta bussen hem? Jag ska flyga hem. Inte ska väl du flyga hem, inte? Jo, jag ska köpa vingar för pengarna. Inte ska du väl köpa vingar för pengarna? Jo, jag ska flyga högt över ängarna. Inte ska du väl flyga högt över ängarna? Ja, jag ska väl göra någonting för pengarna. Inte ska du väl göra någonting för pengarna? Ja. Jag skulle vilja låna en bok. Nu måste man fylla i en ansökan om lånekort. Det är ett fullständigt namn, tack. Ja, det var så att prästen tappade dopfunten på foten när jag döptes. Jag heter Lars Olof Jävlar också Persson. Tjena, läget? Jo, det är bra. Det är raka rör och ägg i mustaschen. Så säger du det, ja. Jag hörde att du hade ett väldigt flyt just nu. Ja, flyt. Ja, det är 12 rätt på tipset. Hade du det? Ja, jag själv hade jag 13. Asså. Ja, visst. Så satt jag ett par kameler på plats ute på Valle också. Asså. Ja, och så Jägers också. Ja, säger du det. Visst. Ja, jag fick ju en höjd där på Bellmanlotteriet. Asså. Ja, visst. Sen var det ju lången, vet du. Det var trippen, vet du. Så alltså, man ska inte klaga, vet du. Nej. Oddset var en rysare sist, alltså. Gud, alltså, jag fick in det, vet du. Det var enormt, alltså. Sen hade man ju lotto som vanligt då, alltså. Ja, visst. Det känns ganska skönt, alltså. Ja. Så du fick in oddset också? Ja, visst. Ja, det fick jag med, vet du. Bollen är runt, om man säger så. Ja, sen var jag, fick jag en jävla flax där med en treslott, vet du. Nej. Ja, sen var det måltipset, vet du. Det också. Ja, visst, man är inte barskrapat precis, om nej, man säger nej, så. Nej, visst, man får in lite lakan här och där. Ja. Så. Alltså, jag bara måste fråga dig så här en sak. Vad gör du av alla dina pengar? Ja, jag sätter in dem på banken såklart. Gör inte du det? På banken är inte klokt. Det har inte jag råd med. Ja, så. Är det beställt? Nej. Hur många personer gäller det? En. Ja, finns en på 8:e. Är det ståplats? Ja, paketten är utsåld. Ja, jag tar den.
150 kronor, tack. Ja, just det. Ja, då blir det till gå till kassa 3. App. Förlåt. Köavgiften, 50 kronor, tack. Så ja. Ja, men det är ett nummer ju. Ska du sätta in pengar? Jaha, då får ni fylla i den här. 100 kronor, tack. Hur stor summa har ni tänkt sätta in? Ja, jag hade tänkt sätta in 600, men nu har jag bara 300 kvar. 300? Då får jag be om 500. Men... Ja, men insättningsavgiften, 200 kronor, det måste ni betala. Men jag har ju bara 300. 300? Men då får ni låna. Var kan man göra det då? Låneavdelningen, kassa 6. Ja, jag skulle vilja låna 200 kronor. Jaså? Jaha. Vad gäller lånet? Båt, bil, villa? Nej, det är till insättningen. Jaha, då får jag be er att fylla i den här blanketten. Ja. Ja, det är alltså ett lån då på 2000 kronor. Nej, 200. Ja, men låneavgiften är ju 1800. Säg så mycket så. Vad ska jag ta vägen då då? Det blir rådgivningen. God dag. Jag är Natalia Jansson. Ja, god dag. Ja, kom in. Varsågod. Ja, jag hörde att det var lite trassel med ekonomin. Ja. Ja. Jag vet inte hur jag har kunnat bli så här. Nej. Men det kan drabba vem som helst. Det är därför vi banker finns till för er. Servicen framför allt. På Arendals tid, då var himmelen vid, då var stjärnorna nära att se. Det var glädje och skratt, och blev man haffad varje natt, så var det ingenting särskilt med det. Det var uppåt i kan jag förkunna, fast man bodde ju ibland i en tunna. Och man frös allt, men man klarade allt. Ja, det var ingenting särskilt med det. Nu är till var hon hår, som på gata som går, som på krog, som på pilsner café. Man får sitta så tyst som ett trä och en byst. Ja, kan ni se något särskilt med det? Men på Arendals tid fick man andas, och med grevar och friherrar blandas. Och var man då i sin trup? Ja, då åkte man ut. Ja, det var ingenting särskilt med det. Det var lustiga år, men med slätkammat hår, nivelleringen gjorde entré. Och så blev det så här, vi är lika som bär. Kan ni se något särskilt med det? Folk betalar sin skatt och är snälla, fastän inte ett dugg originella. Nu är tillvaron platt som en nedsutten hatt. Jag ser ingenting särskilt i det. Ja, man lever och tär på den kropp som man bär, och så ligger man där ett, tu, tre. Och så fraktas man bort i en billig transport. Det är ingenting särskilt med det. Om en fågel en gång ville drilla,
Tidens färd var det inte så illa. Men om prästen är skral och drar in på sitt tal, så är det ingenting särskilt med det. Nej. Vad gör du? Jag försöker skriva en kontaktannons. Aha. Jag vet bara inte hur jag ska formulera det. Hur ska han vara? Ja, han ska vara snäll och rar mot mig. Mjuk, sådär va? Snäll då någon. Vad är det för fel på det? Är det verkligen det du vill ha? Okej, okay, jag vet att det inte är inne. Men jag vill inte ha någon Sylvester Stallone i nättröja som går omkring och fiser och svär åt mig. Jag tänder inte på det. Men snälla, du tar det lugnt. Ska inte vara någon svinpelle, den manstypen är ju totalpassé. Men lita på mig alltså. Jag kan de nya normerna för män. Jag kan den moderna mannen, förstår du? Alltså, skriv. Han ska ha ett mellanmjukt skal. Men under det mellanmjuka skalet ska han liksom ha en, liksom en hårdare hinna. Som liksom ligger utanpå. Ett inre som är alltså kompakt och elastiskt. Alltså det inre alltså. Som en tennisboll? Ja. Alltså han ska inte vara aggressiv. Nej, inte aggressiv. Inte visa sina aggressioner. Inte visa. Men alltså han måste ju kunna visa att han kan visa sina aggressioner. Vad innebär det mer? Ja, alltså han måste liksom vara lite mjuk aggressiv helt enkelt. Kan du ge något exempel på hur man är när man jo, är sådär... alltså när han liksom lagar mat, va? Ska han alltså bulta biffarna ordentligt, va? Men smeka salladen. Han ska vara känslig. Det är bra, det är bra, det är bra. Ja, känslan, det går att inte vara för känslig. Känslan ska vara dolt. Fast utan att han döljer den. Fast utan? Han ska vara orolig. Orolig på ett följsamt sätt. Och missbruka sin makt ödmjukt. Vad innebär det mer? Kan du förklara? Men liksom när han slår näven i bordet, va? Ska liksom göra det så. Från undersidan. Mm. Hur lång ska han vara? Hur lång? Men alltså snälla, man kan väl inte bedöma människor på det sättet, va? Bestämma liksom hur hon ska vara efter någon sorts man. Jaha, ursäkta då. Nu var det faktiskt väldigt ytlig. Han ska vara humorfri. Fast med en viss humor. Alltså bara tänkte på att han skulle vara rökfri. Alltså han ska inte ta tag i de jobbiga bitarna. Inte ta tag? Han ska greppa de jobbiga bitarna, liksom i flykten. Mm. På ett kreativt, på ett nollställt sätt, förstår du? Nollställt, ja. Fattar du? Mm. Så, får se. Alltså du kommer få massor med svar på det här. Men finns det verkligen någon som är så här? Vore det inte enklare om man skrev, du ska vara som? Jo, det är precis det man kan göra. Man kan skriva så att du ska vara precis exakt ett mellanting av James Dean, Edvard Persson, Jan Guillou, Sivert Öholm, Carl Lidbom, Margaret Thatcher. Can't let her go. No, no.
Men du, jag vet att jag har talat om det här förut. Jag är alltså flygrädd. Jag är oerhört flygrädd. Ja, men det är inget konstigt. Jaså? Det är konstigt, tycker jag, med de som inte är flygrädda faktiskt. Ja, jo, visst. Kan du flyga? Men du, så här? Ja. Nej, men, ja, säg ingenting. Jag vet att du kan inte det. Nej. Ja, det kan inte jag heller. Nej. Ingen kan ju det faktiskt. Alltså för att om det, man kunde flyga, då skulle det inte finnas några flygbolag. Nej visst, det är ju därför flygmaskiner bara är en nödlösning. Ja. Till människorna har lärt sig flyga på egen hand. Ja visst, men det är inte så konstigt att man är livrädd när man sitter på 10 000 meters höjd. Det är en nödlösning. Gracias och flyger dig så fort vi kan. Vi ger dig all komfort av den bästa sort, för vi älskar ju varann. Älskar ju varann. Du väljer väl jag. Du väljer väl jag. För väljer du jag. För väljer du jag. Så väljer du jag. Jag, jag, jag. Ja, bryt här nu, bryt här. Du väljer väl jag. Bryt här. Hallå! Yes, yes, hallå, det räcker nu. Det är bra nu här, okej? Okay? Vi ska göra en ny tagning om 5 minuter. Så som alla sitter kvar bara, va? Och sen så undrar jag bara, kan vi ta bort era de här huvudbonaderna? Några? Ja, just visst, det. Visst, de tar vi bort direkt. Ja, de stryker vi helt enkelt, ja. Jättebra. Jag undrar, ska jag, kan vi ta dem och lägga dem i rekvisita? Nej, jag kan ta dem i min personliga rekvisitakorg där, det går bra. Apropå det, jag ber om ursäkt, men jag tror inte vi har hälsat, va? Alltså, ja, nej, Hans. Hans, ja. Mm. Apropå det, Hans. Mm. Du, kan jag ha min väska på golvet här? Är det okej? Okay? Jag menar, om det blir närbilder eller så. Va? Ja. Men just det, Hasse. Är det inte så att vid take-off och landning så ska ryggstödet vara i uppfällt läge och handbagaget under den stolen? Eller här uppe i den här? Jo visst, det är jättebra. Det är bara det att vi kommer ju aldrig att lyfta. Vi kommer aldrig att lyfta. Nej, det skulle bli rätt dragigt här inne. Ja visst. Vi skulle inte komma så långt ut. Det finns inga ringar nämligen. Hallå. Jag vet inte, vi skulle veta att det här är kliniskt. Hallå, så va, okej? Okay. Så bra. Blick du fick av din då? Mm. Jag undrar så här, alltså, skulle man kunna få lite mer utspel utav er två här när flygvärdinnan är här med era drinkar? Jag menar, när hon lutar sig fram över er här, då säger ju inte hon, hej grabbar, här har ni era drinkar, utan hon säger ju så här, grabbar, vad gör ni efteråt här? Jag menar, om hon frågar det, skulle inte ni tycka att det var ganska ball? Ja, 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 men kan ni två då visa det då, okej, okay, nästa gång, okej? Okay? Men du, han skulle ju aldrig våga prata så om oss två. Nej, aldrig. Aldrig du, aldrig. Du Signe, tror du att de där flyger och kör din tjej är någonting att ha, va? Om jag vore kille så skulle inte jag steta på en sån där. Nej, vet du vad? Du, vill ha en kopp kaffe? Ja, tack gärna. Jag håller med dig. Ja, visst, jag har en termos med mig. Jag tänkte, jag brukar alltid ta med mig eget kaffe. Jag tycker det är mycket bättre att ta med sig eget kaffe. Ja, jag förstår det, för man kan inte lita på flygplansmaten, du. Jag tror inte att de värmer ordentligt. Men det kanske är det, för vet, i dagens läge så dör ju många mer människor i flygplansmatförgiftningar än i flygplanskrascher. Och detta beror ju på att du vet, kaptenen där framme har jättestora fönsterrutor som man kan se genom hela tiden, där han ser vad han möter, om man möter hus, om man möter berg, om man möter andra flygplan. Allt sånt, va? Så därför så sker det nästan inga krascher nu för tiden. Och de inte somnar förstås. Nu ska vi se. Vet du vad, jag har någonting här till dig? Nej. Här har jag tofflor som du kan ha när fötterna sväller, om de sväller. Här är någonting som man alltid får gratis på flygplan när man flyger. Jag vet inte vad det är, nattbio eller någonting, tror jag. Jag vet inte. Har du flugit mycket, tycker du? Nej. Nej. Nej, men då kan jag berätta för dig att det där till exempel är ju inte alls en riktig flygvärdinna, om du trodde det. Mm. Nej, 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 nej. Det där är en modell, vet du. Det är inte ens en riktig skådespelerska. Modell? Modell, ja. Flygvärdinna modell. Modell. Modell, modell. Det är ett konstigt ord. Modell. Modell. Ja, visst är det. Säg det flera gånger. Modell, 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 modell. Vi ska strax göra oss klar för en ny tagning, det är okej. Okay. Ja. Då tänkte jag fråga dig, Hasse, nu när du ändå har brytit här. Är det så?
Hur mycket kommer att synas av oss två i den här tagningen nu? Precis som förra gången, från ögonbrynen och uppåt. Okej? Okay? Som förra gången från ögonbrynen uppåt, ja. Mm. Nej, men för jag brukar ju alltid fråga det, jag vet inte hur du gör, men jag vill ju hemskt gärna veta hur de gör det. Mm. Därför att jag vill lägga en riktig karaktär på mitt utspel då. Jag vill veta hur jag har det, för du vet, man kan ju sitta riktigt på botten om de börjar höja kameran, va? Så de kommer upp på en kran och tar en hög bild, då vet man inte. Kran? Kranbild blir det då, vet du? Det skulle ju vara tokigt om man bara agerar från ögonen uppåt då. Det skulle se konstigt ut. Nej, men du och jag, vi är ju inte såna här bakgrundsstatister. Du och jag, nej, vi är ju extra skådespelerskor. Men nej, det är ju på oss. Det är på vårt agerande det beror på om detta blir en bra bild. Jag menar, Hasse litar ju på att vi ska reagera. Mina damer, då ska vi snart göra oss klar för en ny tagning. Är det okej? Och så tänkte jag bara om jag kunde ändra er position lite grann. Det går bra. Okej, skulle ni två kunna bara luta er kraftigt framåt så där, va? Är det okej? Okay? Ja. Är det bra, Hasse? Ja, just det. Okej. Okay. Och det gäller fortfarande då ögonbrynen uppåt? Just det, ja, precis. Okej, okay, då kör vi då, va? Mm. Tystnad, tagning, kamera och musik! Säger gracias och flyger dig så fort vi kan. Vi ger dig all komfort av den bästa sort, för vi älskar ju varann. Älskar ju varann. Du väljer väl jag? Du väljer väl jag? För väljer du jag? Då väljer du jag. Så väljer du jag. Fritt. Kanske tyckte det var lite för mycket. Jag vet inte, vi hittar dem. Alltså, vem lät de här två vara med?
glasformen är bra. Men jag vet inte. Färgen. Det ska ni inte oroa er för. Den brukar gå ur efter första tvätten. Livet är så tjusande, så underbart och rikt berusande och blott. Det lever så rätt. Glöm allt trist och vardagsgrått, allt tråkigt och fult och dumt och smått, så blir allting så lätt. Klä dig liksom jag i frack och leende min, och lägg bort din trista splin. Det har hänt mig många, många gånger att unga damer ömt jag kysst. Jag har ej rönt motstånd, de blott stammat ack, för jag var en herre i frack. En kväll på maskerad jag mötte en flicka som var ganska nätt. Och jag henne frågade och hon svarade tack, för jag var en herre i frack. Jag vunnit så många segrar och hjärtan jag satt i brand. Det är nu min passion. Det finns ingen som mig vägrar en kyss eller två på hand. Jag skrattar och ler, jag tar och jag ger dem allt, dock ej pardon. Jag har förlorat mina pengar och mina smycken har jag sålt. Allting kan jag mista, det gör ett smack om jag får behålla min frack. Hej, jag skulle ha två Van Gogh, en Cézanne, tre Matisse och fem Dalí. Det var fina presenter. Ja, det är inte presenter utan de ska användas som julkort. Älskling, jag skulle vilja prata med dig om en sak. Är det något skojigt? Ja, jag skulle vilja prata med dig om julafton. Ja, och hur ser katastrofplanen ut för i år då? Vadå? Katastrofplan. Ja, det är enklare att lära dig att backa in i garaget än för den här familjen att bestämma hur vi ska fira jul. Älskling, jag tänkte att i år så skulle vi fira jul här hemma. Mm. Tillsammans med... blåhårig, änka, gammal, lite sjuklig, mycket rik. Faster Vera. Snälla, men vad är det? Ja, det är bara en temporär nervkollaps. Det går säkert över till 30. Snälla, det var inte så negativ. Faster Vera är så gammal och rik. Vi har ju talat om det här, försöker ni skapa lite nya traditioner. Ja, fast Vera, hon är ju en enda lång tradition, bara hon. Alltså, om vi bara är lite glada och positiva så kommer det att smitta av sig, älskling. Smitta av sig? Hon är ju immun. Så ska hon väl ha katten med sig också? För han kan ju inte fira jul alldeles ensam. Det gör väl ändå ingenting, va? Gör ingenting. Vi har ju faktiskt två kanariefåglar, har du glömt det? Kan du se det framför dig, va? Katten och kanariefåglar. De kan väl sova i skilda rum, älskling. Ja, visst, det kan de ju göra. Ja, fast det Vera kan ju också få eget rum, för det ska hon väl ha. Ja, hon kan ju få vårat rum. Det går ju alldeles ut, men vi kan ju sova i, pannrummet. Och så alla hennes pillerburkar tar ju upp hela vardagsrummet. Men vi kan ju duka i stora garderoben. Det blir ju trevligt. Vardagsrummet, just det. Och vi ska duka i vardagsrummet. Massor med små tomtar på bordet. Och kandelabrar och silverbestick och finaste servisen, älskling. Jaha, finaste servisen ska det vara, förstås. Snälla du, vi kan väl inte duka med papperstallrikar på julafton heller? Nej, det kan vi ju definitivt inte göra, för det tycker ju faste Vera är barbariskt att äta på papperstallrikar. Men sen kan hon sitta och dricka svindyr fransk konjak och blanda med julmust. Ja, i alla fall tur, vi slipper ju i alla fall småkusinerna, det är ju alltid något. Nej, det gör vi inte, de tar hon med sig. Va? Hur många har de hunnit bli nu då? 8! Och älskling, vet du vad? Du ska få vara jultomte. Nej. That's never in my foot. Ja, det är klart, jag var ju lite stel som tomte förra året. Det måste man ju medge, men du var faktiskt det. Ja, stel, det var inte så... Du skickade ju ut mig en hel timme innan julklappsutdelningen. I 15 grader kyla, i lågskor och tomtemask. Bara för att ungarna skulle glömma bort pappa och det.
Det kan väl ändå inte vara meningen med livet. Nej, men vi var faktiskt väldigt glada när du äntligen kom, kan jag tala om för dig. Glada är jag, speciellt du. Du hade ju hunnit hälla i en hel liter spetsad glögg under tiden. Så det gäller att inte sätta fast och dig bredvid varandra vid bordet. Alltså får jag en juleduk av henne i år igen, då stryper jag. Älskling, då säger jag bara alltså 12 liter badsalt. Ekonomiförpackning för extra priser. Ja. Hallå? Hej! Vem var det? Men fast det är Vera. Ja. Hon kommer inte. Men, nej men, vad synd. Ödets fel
ja. Komsa. Ja, där är du, ja. Ja, här var jag. Nu ska vi utföra en serie baktalningar till min lilla hjälp och min lilla populära docka. Så hej till publiken. Hej till publiken. Jag sa just det, att säga hej till publiken. Hej till publiken. Jajamensan. Då börjar vi. Då börjar vi baktala chefen för SJ. Han är inte riktigt lok. Ja, så fortsätter vi. Då ska vi baktala Sveriges absolut sämsta dansband. Bob Findus med Felix. De kör med krämgoa låtar. Då ska vi baktala chefen för strålskyddsinstitutet. Har ni sett herr Beckerell ut i ene backen? Ja, ja, sådär. Ja. Då ska vi baktala finansminister Kjell-Olof Feldt. Och helga skatt på jorden. Tack för det. Tack. Applåd. Inga julbussar nu. Nu ska vi bara tala svensk invandringspolitik. Invandringspolitik. Mm. Är det löv på invandrarverket? Ja, det är det. Ja, då måste vi kratta. Vi ska baktala nu kardemumma. Åh, han är på kanelen. Ja, då tar vi samma veva tar vi också Libyens president Gaddafi. Men han är på kamelen. Nu ska vi baktala chefen för Anticimex. Ja, har ni sett? Ska vi göra det igen? Ja, vi gör har det. Har ni sett herr Beckerell ut? Va? Nej. Är det fel? Nej, det var en andra, vet du. Ja, du menar Anticimex? Ja. Han är en riktig luspudel. Och han är inget lushuvud heller, precis. Nu baktalar vi Sitting Bull. Sitting Bull. Han far omkring som ett rött skinn. Nu ska vi slutligen baktala Kinas starka man Deng Xiaoping. Hallå? Det ringer, skynda dig och svara. Det ringer, säg vem kan det vara. Skynda dig och svara. Hallå, vem är det? Deng. Deng, sa ni? Ping. Sa ni Deng Xiaoping? Deng. Den första gång jag såg dig, det var i
Voilà, du får blomma. Och Peter, vad är Peter? Där får ni en blomma. Ja, vi tackar så mycket. Tommy Körberg och Louise Hofsten och Anders Neglin med grabbarna. Och jag återstår bara en sak att säga. Slut för dem!